2257 eller 5117 för matte 2b CVUX. Ska vi lösa den här ekvationen algebraiskt först då? Har vi A. 13, om vi tar kvadratet till båda direkt. Så har vi 169 x egentligen. 13 upphöjt till 2 är det 169. X är lika med. X upphöjt till 2 adderar med 2. 72 då. 2 gånger 36x är 72. X, oj vad stora tal vi har nu. Och sen adderar med 36 upphöjt till 2. Jag får räkna det. Lika med 1296. 1296. Om vi tar negativ 1096. Och sen negativ 169x. Och det ser vi också negativ 169x. Minus 1296. Då är det här är 0. Jag tar här lite där. Så har vi x upphöjt till 2 minus 169 minus 72. Så får vi 97. 97x. Nej. 97x. Adderar med negativ 97 dividerar med 2 i kvadrat. Så har vi negativ 1296. Adderar det med negativ 97 halv i kvadrat. Så får vi x subtraherar 97 halv i parentes i kvadrat är lika med negativ 1296. 296 adderar vi 97 i kvadrat. 9409. Fjärdedelar. Så vi förlänger det med 4. Förlänger det med 4. Och sen tar vi ruten ur av båda. Nej, vi tar det senare. X minus 97 halv i kvadrat är lika med. Vad blir det den här? 1000 eller negativ 1000 1296 multiplicerar med 4 sen adderar vi 9409 så får vi 4225 4225 dividerar med 4 om vi tar ruten ur till båda. Ruten ur till båda. Så får vi x är lika med minus 97 halv är lika med positiv negativ. Ruten ur 4225 är lika med 65 halv. Adderar vi med 97 båda så har vi x är lika med 97 halv plus minus 65 halv. Så har vi x sub 1 är lika med 65 plus 97. 162 dividerat med 2. 81. Och x sub 2 har vi 97 minus 65. 97 minus 65, 32 är 16. Okej, det är den som vi fick. Kom ihåg det, 81 och 16. Och sen skulle vi visa, göra det med grafisk. Då har vi 13 ruten ur x. Där har vi. Och sen x adderat med 13. 6. Sen skulle vi
sum auto. Sen vi zoomar in, out, så att vi ser om zoomar in, out. Som ni ser nu är det, de träffar bara på en och samma. Så gesold, intersection. De träffar bara i x16, inte i 81. Så vår x är 16. Ska vi titta? VL är lika med HL. X är lika med 81. Så har vi 13 multiplicerar med ruten ur 81 är lika med 81 plus 36. 13 gånger 9 har vi 13 gånger 9 har vi 117. Och har vi 9, 11, 119 där då. 81 plus 36. Aha. Men de är lika. 117, 117 också. Ja, men det gick bra. Och sen vi har också VL är lika med HL när X är lika med 16. Ska vi titta där? Nej, det gick inte. Har vi 13 ruten ur 16 är lika med 16 plus 36. 13 gånger 4, 12, 52. Och det är också 52. Det funkar med båda. Ska vi titta meny. Graf igen. Draw. Zoom. Out. Zoom. Out. Hoppas att vi kan hitta två då. Aha, okej. Okay. Ska vi titta. Gissel. Intersection. Där är ett. Där är ett. Ja, bägge två. Var okej. Okay. Och vi har läst också. Enligt algebraisk då.